Hejsan och välkomna till Mästerverkstan. Vi pratar ju om att bygga A-traktor utav den här Saaben och det kommer ske. Jag har fått hem regulatorn som är en ny typ av regulator på marknaden ifrån ett nystartat företag som heter Rotkart. Och det är gaspedalsstyrning och så tar den signalerna ifrån CAN bussystemet. De har inte provmonterat en sån här regulator i en Saab. Så därför fick jag med lite teknisk utrustning som jag kopplade upp och sen kopplade de upp sig emot den utrustningen och läste av bilens signaler när jag snurrade på hjul och gjorde lite andra saker. Sen gjorde de en mjukvaruuppdatering som de skickade till mig som jag sedan läste in i regulatorn helt via min mobiltelefon. Så nu har vi fått det att fungera väldigt smärtfritt. Vi har bara stött på ett problem hittills och det är bilens fel och inte regulatorns. Vi kommer till det senare. Men nu tänkte jag visa min tillfälliga inkoppling bara nu när jag provkört och utvärderat den här regulatorn. Så här är den tillfälliga inkopplingen. Just för att prova om den här fungerar som den ska och om det gick att anpassa den till den här bilmodellen. Rotkart A2. Och det här är den kapslade modellen. Så det kommer även ett lock här sen som man kan dra en plomb igenom för att plombera anslutningspunkterna. Annars så har vi kontrolldioder här och den är kapslad. Den är inte spolsäker. Så det är en av anledningarna till att regulatorn kommer hamna här inne i kupén istället för ute i motorutrymmet som jag hade planer på innan. Annars är det inga stora konstigheter om man har varit med lite innan. Det är plusmatning till regulatorn. Det är chassijord. Sen är det CAN-buss, hög och låg. Sen har vi ECU-nolla kallar jag det för, med sån signaljord. Som är tagen nerifrån kontakten vid gaspedalen. Sen har vi signal 1 ifrån gaspedalen in och signal 1 ut. Och likadant här, signal 2 in och signal 2 ut. Den stora anledningen till att jag varit så otroligt intresserad av att få testköra den här regulatorn som inte är släppt på marknaden helt än utan deras webbshop öppnar nog 25 november. Det är just hur man ställer in den, konfigurationen av hur strypningen ska fungera. För det gör man alltså i mobiltelefonen, i webbläsaren. Så den här regulatorn sänder ut ett wifi som du kopplar upp dig mot. Och sedan går in och gör dina kalibreringar, ändrar värden. Och du kan även då, precis som jag har gjort, ladda in en mjukvara. Om någonting skulle vara fel så kan de alltså skicka en uppdaterad mjukvara till dig som förhoppningsvis löser problemen. Så användarvänligheten är otrolig och även då resultatet i hur fint den här bryter just vid inställda värden. Och det är riktiga värden eller vad jag ska säga. Ni kommer se i webbläsaren här. Så att det är inte bara massa siffror utan det är signaler översatta till verkligheten. Alltså det stämmer de här siffrorna. Så om man nu väl lyckas koppla in en sån här som inte är svårare än någon annan hastighetsregulator som går på gaspedalstyrning så sätter man på tändningen så börjar den lysa. Sen tar man upp sin telefon. Med regulatorn igång så hittar vi ett wifi som heter Rotkart. Vi ansluter oss till det. Lösenordet står på baksidan av regulatorn. Men det är password. Sen går vi in i valfri webbläsare och skriver in IP-numret som står på baksidan utav regulatorn. Så kommer vi in till det här webbinterfacet där vi då ska göra våra inställningar. Högst upp här i menyn så hittar vi bilmodell. Där har jag redan valt då Saab och Tronic 8 som styrsystemet heter i den här bilen. Här kan vi då även se att de har gjort lite Mercedes, Volvo, BMW, Audi, Volkswagen. Sen väljer man att spara det. Så går man vidare till gaspedal. Här
har vi värden då som ska svara när man gasar. Och det står väldigt tydligt hur man går till väga, så vi gör precis som det står. Släpp gaspedalen och tryck på nästa. Håll plattan i mattan och tryck på nästa. Det kalibrerade värdet för kanal 1 och 2 ska nu gå mellan 0 och 1000. Och så får man då prova det här. Upp till 1000 och ner till 0. Slutför. På det här sättet har man då kalibrerat sin gaspedal. Sen har vi mängder av inställningar här för att få till en riktigt bra brytning och korrekt hastighet. Så i mitt fall så fick jag plussa upp till 32 km i timmen för att få en rättvis hastighet omkring 30 km i timmen. 29-30, den pendlar där på planväg. Det här hänger ju såklart ihop med vilka hjul man har på och lite andra faktorer. Men det går väldigt lätt att finjustera och man kan finjustera väldigt fint där med komma till och med. Sen har vi lite andra värden här som man kan latcha med för att få en riktigt bra och mjuk brytning. Jag har latchat runt lite med de här, men det funkar nästan bäst med de inställda värdena som redan låg förprogrammerade. Sen har vi status. Här kan vi då kontrollera att den har alla värden som den vill ha. Och hastighet, motorvarvtal blir ju då live med bilen igång. Sen har vi då CAN-bus-status och ett är ju då att CAN-busen stämmer, att den tolkar och är ansluten på rätt sätt. Och här nere kan man se lite hur gaspedalens värden ändras och hur den reglerar. Så allting är väldigt tydligt, även om vissa fält kan se lite jobbiga ut, så där du behöver kalibrera eller göra förstår man sig på hur man ska göra. Det finns ju även sådana här frågetecken att klicka på där man då ser vad den rutan betyder och vad man ska tänka på om man vill in och försöka justera någonting till det bättre. Här har vi även en larmlogg och det ligger lite larm här för att jag har provat den här flera gånger med att dra ut lite olika saker. Men det kan vara bra också att känna till att larmloggen då kan hänvisa till vad problemet är om den inte fungerar som den ska. Sen har vi då system. Just nu är den upplåst. Den ska ju självklart låsas vid besiktning. Och här har vi då det här systemet för att uppdatera mjukvaran om det skulle behövas. Här längst ner så har vi då låsfunktionen och när man är helt hundra och helt säker på allting så ska man alltså låsa den här regulatorn. Och då kommer du inte kunna gå in i den och ändra någonting sen. Det som kommer hända då är att dioden, den röda på regulatorn, kommer att blinka istället för fast sken som då ska indikera att enheten är låst på ett korrekt sätt. Så nu tänkte jag att vi skulle ut och provköra en sväng. Titta lite i telefonen hur värdena beter sig och även då upplevelsen om hur brytningen fungerar. Det är väldigt svårt att filma samtidigt som man kör, men jag ska göra mitt bästa. Det här är ju då en privat grusväg så det kan bli lite skumpigt i filmningen. Informationstecknet där är att jag inte har något baksäte just nu. Men det är fria varv om allting är som det ska, vilket det är. Även när jag står still så har jag alltså fria varv. Och sen kan vi gasa på här på ettan. Bryter hur fint som helst. Vi ska även ta ett varv på ettan tvåan. Så då börjar vi från stillastående. Reglerar hur fint som helst. Det är liksom precis som vanligt upp till knappt 30. Sen känner man inte riktigt att den börjar reglera, men den bryter så mjukt och fint. Så ja, man måste prova. Det går inte liksom att se hur mjukt och fint den bryter.
Och hur hårt man än gasar eller vad man än gör så bryter den jättefint. Den ligger kvar på sina 30. Kan även släppa ner den lite och gasa på igen. Man känner att det svarar och sen så stryper den ner mjukt och fint. Vi ska kolla lite här under status i webbläsaren. Så här har man koll på alla värden, vad som händer. Och under inställningar så kan du alltså ändra här under tiden som du kör. Och prova dig fram, se vad som händer och hur mycket som krävs för att få till en mjuk brytning och rätt hastighet. Så det här är direkt kopplat med att där du trycker in här plus minus eller trycker in en siffra via tangentbordet, så provkör man alltså direkt med de siffrorna. Du behöver inte spara eller starta om enheten, utan det är direkt skarpt läge. Nu har vi alltså inga larm. Det är bra, allting fungerar som det ska. Som sagt, det är exakta värden man ser här. Hastigheten får man köpa att den visar lite mer. Det vet vi själva att så är det på en hastighetsmätare också. Lite glädjemätare. Så enligt GPS så går den här alltså prick i 29.30. 29.30 ligger och pendlar med både GPS och telefon-GPS. Så den färdiga installationen ska ju då på något vis se ut så här. Som sagt, vi kommer ta upp det här med plombering i ett eget avsnitt. Regulatorn finns i det här utförandet då, som inte ska behöva plomberas i någon egen låda. Sen finns det även en slim version som man monterar i en låda. Om man då behöver komplettera med någonting annat så kan det ju vara bra att veta om. Sen är det så här att den här säljs ju inte riktigt officiellt än. Så jag är jätteglad att jag har fått lägga vantarna och provat en sån här. Lite senare här i klippet så kommer vi även gå igenom hur det gick till när de då tog upp alla signalerna ifrån bilen som de behövde, eftersom det här är en ny bilmodell. Så för de som är intresserade kan jag hänga kvar i slutet av klippet, så kommer vi gå igenom hur det gick till. Jag är jätteglad som sagt att jag fick prova den här. Jag är ju som av naturen att får jag se någonting, läsa om någonting och bli sugen på att prova det, så kan inte jag släppa det förrän jag har provat det. Och jag har provat att utsätta den här för de här vanligaste manipulationerna. Det testet klarade. Jag kommer gå på lite hårdare med att verkligen försöka sätta den här ur spel. Och då pratar vi alltså om saker som inte har med inkopplingen att göra, för när vi pratar regulatorer så är ju alltså en dåligt installerad regulator den svagaste punkten. Sen har vi då bilens egna system. Och i vissa fall så spelar det ingen roll hur bra regulatorn är eller inte är, utan bilens egna system kan man då sätta ur spel på olika sätt. Men det här klarar första testet i alla fall. Vi ska gå på lite hårdare. Men det finns ju såklart uppenbara sätt att komma runt den här. De blir fullt synliga och ganska klumpiga, de installationerna. Och man kan bara prata modell för modell, alltså bilmodell. Så jag kan inte stå och säga att den här klarar de lättaste testerna i manipulationsväg. Däremot kan jag säga att på Saab 9-3, bensinare 1,8 2005, så ska det inte vara några problem med manipulation på de lättaste sätten. Det klarar den här regulatorn av att hantera. Som sagt, sen finns det uppenbara grejer som blir fullt synliga och väldigt klumpiga som man då kan göra
för att sätta regulatorn i spel, så är det, men så är det på precis alla system som finns där ute, alla olika slags regulatorer. Och här var jag då inne på att kanske montera den här på sidan. Ta alla signaler från kabelhärvan här. Där har vi stött på lite patrull, eller både jag och tillverkaren då, Rotkart. Den här är ju inte spolsäker. Så även om den ser riktigt rejäl och tight och fin ut, så är den inte spolsäker. Så därför bör den inte sitta i den här miljön, utan den kommer hamna där inne någonstans. Och jag då, som aldrig har meckat Saab förut, blev jätteglad när jag fick fram en förteckning över alla plintar här på ECU:n. På det här styrsystemet. De stämde inte. Sen hittade jag ytterligare uppgifter. De stämde inte heller. Så det är ju jag som har felat, eller att informationen är lite sisådär. Men jag hittade faktiskt inte alla signaler som jag ville ha här ute. Så vi lägger ner det här med att montera den här utav de två anledningarna. Sen kommer vi till problem nummer två, som är bilens problem. Jo, problemet har ju just med den här Saaben att göra. För den här är ju provkörd på många andra bilar. Och när vi då kommer till Saab, jag vet inte om de är ensamma om det här, men det är lite konstigt. När man vrider av tändningsnyckeln, nu blir det lite nördigt, så försök att häng med. Man stänger av tändningen, så är det fortfarande ström ner till gaspedalen. Cirka, ja, det är 5 volt. Så precis som det ska vara. Men vi stänger av tändningen, vi drar ur nyckeln, fortfarande 5 volt. Vi låser bilen, fortfarande 5 volt. Det här gör ju då att den här 5 voltan går igenom gaspedalen och då svarar på gaspedalens läge. Så den ger ju mer volt när vi gasar och mindre volt när vi inte gasar. Det gör ju då att regulatorn har vi kopplat in på tändningsström, precis som man alltid har gjort med alla regulatorer. Men i och med att den här 5 volten ligger kvar, så går det alltså en signal upp igenom regulatorn, men den tillåts ju inte att släppa ut någon signal i och med att den här då har dött. Tändningsströmmen är bruten. Då får vi en felkod. Det här, jag har ju redan en lösning i huvudet. Sen har jag fått massa meddelanden här under inspelningen, för jag hängde ut massa krokar om vart kan jag hitta en 12 volt som ligger kvar exakt lika länge som den här 5 voltaren ner till pedalen. 15 minuter. Och vet ni svaret på det här, får ni jättegärna kommentera. Annars kanske det redan har löst. Jag har inte hunnit kontrollmäta, för jag får riva lite mer inredning för att hitta just den här 12 volt signalen som hänger kvar lika länge som 5 volt signalen. Så den slingan liksom somnar inte efter 15 minuter, och då uppstår en felkod. Saab specifikt eller andra modeller. Men de flesta modellerna, de bryter strömmen till gaspedalen när man slår av tändningen, så där är det inget problem. Sen går vi in på ytterligare ett litet nördigt ämne, och jag tänkte visa för er som tycker att det är intressant hur det gick till när vi då modellanpassade mjukvaran till den här bilen. Då går det till så här, i och med att det här var första gången de installerade den i en Saab med det här styrsystemet. Så skickar de med den här lådan, och det är då för att kunna läsa av signalerna i realtid och sen utveckla en mjukvara. Eller ställa om mjukvaran så att den passar bilen. Och i lådan här så finner vi en enkortsdator. Den här har inbyggt wifi. Men det gäller ju alltså att du skapar ett wifi-nätverk som den här kan koppla upp sig mot. Eller då köra med nätverkskabel. Men i det här fallet så valde jag helt enkelt att döpa om accesspunkten här i garaget till just de här uppgifterna som den här är inlagd på. Så jag döpte nätverket till Sniffer, precis som det står här, och sen lösenord Rotkart AB i ett ord. Sen har vi en powerbank här, just bara för att driva enkortsdatorn. Kabel däremellan, och då är det ju så att USB-kabel där i. Och sen powerporten där, så ska den här hoppa igång. Och då lyser det lite lampor. Anledningen till att jag visar det här är att jag tycker det är så tekniskt roligt att de har löst det här på ett så bra sätt. Så att jag blir lite imponerad faktiskt.
Sen har vi då den här utrustningen. Inte en aning om vad det kallas för, men det är ju alltså en kannsniffer som då tar upp bilens signaler. Så den pluggar vi in USB och det börjar blinka lite. Sen är det med två olika kontaktstycken. Och här, med det här kontaktstycket, så är det såna här piggar som då penetrerar kabeln som ni vill sätta den på. Och det är kambusslingan ni ska sätta den på. Det finns lite olika kambusslingor i bilen, så det är viktigt att ni får rätt slinga som ni kopplar in er på. Men det får man hjälp med via telefonen. Sen var det även med då för fast anslutning till kambussen. Men jag använder mig av de här piggarna då, som man bara hänger på kambusslingan. Så med det här ihopkopplat och uppkopplat så kan de då alltså läsa av bilens signaler. Så då tar man det här paketet då, ihopkopplat och klart. Som sagt, det finns lite olika kambusslingor. Jag är inte rätt person att berätta vilken som ska användas. Men som sagt, det får man reda på. Jag valde att använda mig utav en slinga här uppe vid ABS-enheten, vilket visar sig vara samma slinga som i OBD-uttaget och även den jag har valt att använda mig utav för inkopplingen utav regulatorn som går bakom instrumentpanelen. Det man sedan gör när man har hittat sin kambusslinga är då att tvinna upp den lite och ansluta då. Här står det high and low. Och beroende på vilken färg som är hög eller låg så tar man då respektive sån här. Lägger i den. Och skruvar åt den här toppen här. Så penetrerar man igenom skyddet på kabeln och så får den kontakt. Sen gör man likadant på den andra slingan. På det här viset och skruvar åt. Sen kan de då läsa av bilen i realtid. När man väl är uppkopplad så gäller det att ha alla fyra hjul fritt hängande. Så snurrar man på ett hjul i taget. Så ser de vilka signaler som finns. Man lyfter på ABS-säkringen. Man lyfter på kontaktdon och lite sånt. Så ser de vad som händer och så programmerar de in de grejerna som behövs för att den här mjukvaran ska bli säker för din bil, eller så säker den kan bli. Så det känns verkligen som att de gör allting som de kan för att det här ska fungera. Och jag som är tekniknörd, enbart självlärd, tycker att det här är riktigt häftigt på något sätt. Även om man då inte gör så mycket själv, utan man lyckas bara koppla in det här på rätt sätt. Utför det här de säger att man ska göra och sen får man då en färdig mjukvara. Och i det här fallet så fungerar det ju klockrent. Vi har ju som sagt bara det här lilla problemet med strömförsörjningen kvar. Men det kommer vi att lösa på något vis. Det är jag övertygad om. Nu ska den här returneras för vi är ju färdiga med mjukvaran till den här bilen. Så bara slänger ni den i paketet och skickar tillbaka. Sen är det ju så att det finns vissa bilar som är anpassade. Annars så kanske det går att anpassa. Men du måste ha en elektronisk gaspedal. Så är det. Det är liksom regel nummer ett för att den här regulatorn ska funka. Det som jag tycker är bra med alla slags regulatorer som man kopplar in är att oftast så behöver du en fysisk påverkan. Liksom du måste ha utfört något jobb utanför den här för att kringgå den. Och då blir det synligt. Det lämnar i alla fall spår efter sig. Sen får man tycka precis vad man vill som sagt. Hade jag varit lat och inte velat lära mig någonting så hade jag väl såklart bara dunkat dit en ECU-spärr. Jag var beredd på att göra det om inte det här hade fungerat. Men nu fungerar det. Och vi får se helt enkelt hur det här utvecklar sig. För det här är i början av stadiet. Jag måste inte säga om den här är dålig eller bra, men jag är i alla fall väldigt positivt överraskad över just det här webbgränssnittet, alla inställningar. Att man faktiskt sitter och åker och ändrar de här värdena fram och tillbaka och känner direkt hur den beter sig. Det här var bättre, nej, lite för mycket, så kan man backa.
otroligt, otroligt bra. Riktigt, riktigt häftigt att få testa den här produkten. Nästa avsnitt så blir det nog, ska tjuvkolla på tavlan. Bygga förstängning. Jag har redan slängt ur baksätet, så nu ska jag börja räkna på lite materialåtgång där. Så syns vi nästa gång. Hej då!